Godmorgon internet! En sak idag ska handla om, det ska handla om skärmtid. Och då tänker du nej inte nu igen. Jo faktiskt nu igen för att det har kommit lite nya funktioner i Instagram och Facebook som för det här ämnet upp till ytan igen. jag kan börja i en annan ände. Jag är just nu jäkligt förkyld och fysisk hälsa är ju viktigt. Men det är digital hälsa också. Och alla tillverkare idag, alla som rör sig, både mjukvaru och hårdvaruindustrin, är ju inriktade på det här med, med, med vår digitala hälsa mer eller mindre i alla fall. Åtminstone säger de det i alla fall. Vi ska återkomma till det. Det finns en rörelse som heter time well spent som jag tycker i sitt sätt att beskriva det här, naglar det ganska väl. Att det handlar om att vi ska, att vi ska använda vår tid med våra digitala redskap på ett sätt så att det känns vettigt för oss och att vi mår bra av det. Helt enkelt väl utnyttjat tid. Oavsett om det sedan handlar om underhållning eller nytta eller, eller att producera saker, och konsumera saker. så Det spelar ingen roll. Utan det ska bara kännas att vi har vänt tiden väl. Och det, är, det, är, oh, gud vad jag skriver under på det, jag tycker det är jättebra. Och de värsta syndarna här, det är kanske Apple egentligen, som har döpt sin relativt meningslösa funktion till screen time, alltså skärmtid. Och det sätter ju verkligen fokuset på, på fel sak. Ehm, finns idag i alla iOS-enheter, alltså iPhones och iPads och så vidare. Enkelt att slå på, snyggt presenterat, inget snack om det. Men där ligger väldigt mycket fokus där på att du på en applikationsnivå ska begränsa vilka applikationer du ska använda hur länge. Inte vad du gör i applikationen utan hur länge. Så att den gör liksom ingen skillnad på att, att du sitter i Safari och browsar på kattbilder eller att du sitter i Safari och tittar på Wikipedia. Och, inget ont om kattbilder men ja, ni fattar. Det, det är alltså det är inte tillräckligt finmasket va? Och det är inte tillräckligt proaktivt egentligen utifrån hur du som användare kan använda det. Utan det handlar om hur många gånger du plockar upp telefonen, hur ofta du tittar på den och, och väldigt grovt så här vad du använder den till. Jag tycker inte det är good enough. För sätter man dessutom namnet skärmtid eller Screen Time på det, då har man misslyckats radikalt. Google är också aktiva här och de har ett bättre namn i alla fall. De kallar sin funktion för digital well-being. Och Jag tror att det fortfarande är så här att du måste ladda hem den i din Android-telefon ifrån Google Play Store och sen dyker den upp under dina inställningar och gör ungefär samma sak som, som Apples version gör. Det som nu händer då, det är att de här tjänsterna flyttar in i applikationerna också. Redan i sommar så lovade Facebook att, att de här, den här tjänsten, den här sortens tjänster skulle komma till alla, deras, till alla deras applikationer också. Nu har man då rullat ut det för ett tag sedan i, i instagram. De flesta av er borde redan kunna hitta det om ni går till er profilsida och sen till hamburgermenyn så, så ligger det där ute till, till, till höger under, ja den heter oh. Oh, nu kommer jag inte ihåg vad den heter. Ni, ni, ni hittar den i Instagram. I Facebook däremot så har man lagt den under, också under hamburgaremenyn och sen så går du till settings och privacy och där har du då någonting som heter Your Time on Facebook. Den heter nu Your Time on Instagram på Instagram. Och klickar man på Your time on, on Facebook så får du igen då en sån här relativt meningslös stapelvara överst där den försöker beskriva hur länge du har varit inne på Facebook varje dag och du kan, du kan liksom du kan hantera dina notifieringar och lite sånt därifrån. Men här har man då gjort någonting som jag tycker är jätteviktigt och bra och det är att man har lagt in en länk, alltså till en funktion, det känns som tidigare fanns, som heter Newsfeed preferences. Där du kan gå in och, och väldigt granul, alltså väldigt finmaskigt egentligen styra vad som ska hända på din newsfeed. Alltså vilka ska du se först? Vilka ska du inte se alls? Vilka har du mutat? Vilka, vilka vill du avfölja för att liksom plocka bort dem ifrån ditt flöde? Och, och hur kan du, det finns ju en funktion som heter snus till exempel. Om, om kompisen åker på, på värsta fotbollsresan och du är totalt ointresserad av fotboll och du inte vill ha de uppdateringarna just nu så kan du snusa den där kompisen i en dag eller sju dagar eller 30 dagar så kan du hantera det därifrån och så. Um, Long story short. Vad jag tycker Facebook gör rätt här det är att man försöker titta in i innehållet och därmed också in i aktiviteterna och ge dig verktyg för att, att styra det innehåll du vill ha. Jag menar en gång i tiden så brukade jag skoja med folk som, som tyckte att Facebook var skräp och att de bara såg skräp där med, med uttrycket ungefär så jag tror jag dem och kommer för det. If, if all you see on, on Facebook is crap you have crappy friends. Och det är på den nivån som jag tycker att vi ska försöka hantera det här, oavsett om det handlar om Facebook eller vilket annat system, att det handlar ju om vad vi gör med det. Och på den noten så vill jag då avsluta det här, naturligtvis utforska de här verktygen, använda dem på ett smart sätt som funkar för dig. Men gå också in och lyssna på En sak idag nummer 236. Där vår, allas vår favoritforskare Elsa Dunkels berättar vad hon tycker om det här med skärmtid och hur vi ska betrakta det. Det här var en sak idag. Om rösten håller imorgon också så ses vi då igen. Har det så bra. hej.